Hej allihopa! Välkomna tillbaka till min kanal. Och idag så blir det en sån här förbereda frukost. Ja, nu blir det lite för det håren. Ja, det var bara min bror som jag ber om ursäkt för alla ljud i bakgrunden. Så min pappa och min bror gör lite. Jag ber om ursäkt för det. Ja, men då kör vi. Ja, då kör vi. Jag tänkte säga nattinfektion, men det har jag redan spelat in. Ja. För några dagar sedan, eller... Ja, då kör vi. Förbereda frukost i den här videon. Det är nu förbereda frukost, eller förbereda frukost i den här videon. Jag ska egentligen vara. Då ska se om vi kan liksom göra så här. Så att... Nej, det var svårt. Då kör vi. Då får ni se honungsburken istället så blir det någonting i en video. Och det här, i det här rostat. Och då står det, kan innehålla spåren. Malmofrö, det. Jag vet inte vad det är, men det är några frö, tror jag. Jag ska inte rosta en gång, men jag tänker bara ta honung på. Ja, jag gillar att äta honungsmacka. Jag tycker det är mums, smaskens. Jag skojar att det är mums. Bara gott. Riktigt gott är det. Jag gillar att ha honung. Man kan rosta, men jag väljer att inte göra det den här gången. Jag älskar att man ska ta massa av honung. Alltså sen är det väldigt sött. Man vill säga mig själv mycket man ska ha. Sen är det väldigt sött också. Inte så nyttigt. Nej, det vet man ju. Just det, jag kan ge snart information om någonting. Som börjar nu den 22 juni i år, tror jag. Om jag inte nu minns fel. Det var ju tur. Jag ska informera om det i en annan video. Som kommer upp den 19 juni, tror jag. Jag vet inte. Då är det ju 3 dagar kvar till den saken. Ni kommer nog förstå. Ja, jag ska informera om det i en annan video. Ja, men då har jag gett. Då har jag ju förberett fokus i en video. Då säger jag gilla, kommentera, prenumerera sig på något. Det som ni alla säger. Kom till om ni ser typ något annat så kan jag förbereda i en annan video. Kanske förbereda lunch i en annan video. Vi får se. Ha det bra. Hej då.